Ja, Johanna, vad tycker du om den här veckan nu då? Du berättar lite grann hur du har varit där i Vemdalen. Bra. Det är allt du har att säga? Ja. Tycker du att du har liksom utvecklats i din skidåkning? Ja, Väldigt mycket? Försiktigt. Det tycker jag också. Ja, det är kul att åka skidor. Vad sa du? Det är kul att åka skidor. Nej, jag tycker det. Vad roligt. Och det är roligt att basta och stugan är okej. Perfekt. Är perfekt nu? Ja. Härligt. När jag kom hit så var den 1+. Ja. Och när jag kom in var den 3+. Och sen när jag har varit där några dagar är den 5+. Det är det bästa. Det är det högsta. Men vi skulle kunna ha braskamin också. Då hade det varit... Ja. Kan man inte... Nu är det väl 5- då? Nej, det kan man inte. Då hade det varit 5+. Ja. Mamma? En svag 5 eller? eller? Lite mittemellan. Ja, mittemellan. Plus var det nu. Och om jag hade haft braskamin och fettmaskin för det var... Ja, Sofia, vad säger du om den här veckan då? Vad tycker du? Jag vet inte. Vet inte. Bra. Men tycker du att du har lärt dig åka mycket skidor då? Ja, bra. Vad tycker du om att ha hjärtan i jackan? Bra. Vad tycker du är roligast att vara skidskolan? Åka skidor. Åka köttbulle? Nej. Åka lift. Det är roligt. Nej, det är ju inte. Köttbulle. Köttbullen. Ja, köttbullen. Du då, Victor? Har du någonting som du vill säga? Jag ser ingenting. Men hästen. Ska vi titta på hästen här ute då? Då filmar lite på hästen. Ska ni få mina pjäxor också? Då kommer Johannas pjäxor med i bilden. Det är ju jättekul. Ja, det var ju perfekt. Och nu kommer min hjälm här. Du kan försöka zooma in. Han heter Ulf, den här hästen. Hur vet du det? Hur vet du att den heter Ulf? Ja, att den heter Ulf. Pappa, hur vet du att den heter Ulf? Jag skämtar bara. Vad sa du? Jag skämtar bara. Jag vet. Jag blir bra. Vad länge du har filmat nu. Vad sa du? Det har varit bra i den här veckan. Jag har varit bra i den här veckan. Ska vi rulla oss i snön idag, Johanna? Ja. Ska du vara med då? Ja. Det kommer vara iskallt. Iskallt. Först måste du basta. Så kommer du frysa ihjäl. Ska Linda dricka upp alla ölen idag? Ja, säger hon. Då ligger mamma och sover 7:00. Det jag på till natten. Nej, gjorde du? Ja, Nej, jag så. var iskall. Titta vad fint. Nej, titta vad fint. Ja, det är jättefint. Så jag bara känner lite snabbt. Nej, det känner jag. Lite snabbt bara. När det har kommit över. Ja. Så, nu. Nu känner du. Så, känn. Oj. Känn. Känn. Känn, känn, känn. Känn. Känn på kinden. Sjukt du gjorde. Känn. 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 Ska vi snart grilla korv? Ja. Det är en årlig tradition vi har. Alltid en gång ute. Var är min